God jul på Ludde. Och Lunkan, vet du, han ser svensk ut. Åh, han är ju Anton L. Han är från Växjö. Lunkan, kommer från Växjö. Lunkan. Jag känner du Anton Axbom? Så han heter? Anton Axbom, jag kommer också från Växjö. Ingen aning. Vilken skola går du på? Vet du vem Ludde är på YouTube? Men håll käft Ludde, stickar du från din ställa. Jag är så kvick alltså, jag fattar ingenting. Vilken skola går du på? Kungsvall. Jag är med mannen. Nej. Nej. Jag går på bageri. What the fuck? Bageri? Ja, i sånt. Vad fan? Ja, så vänta, vad? Vänta, vad? Vi startar en komp, 4 pers, och vi kommer med Lunkan, och han går i samma skola som Anton Axbom. Fan, alltså, det där är ju assjukt, what the fuck? Han tog bant! Nej! Nej, Lunkan! Jag vill ju spela med Lunkan! Ja, Lunkan, vill du spela med oss? Ja, visst, eller va? Det gör vi redan. Fast matchen startar bara, Jon. Nej, nej, inte om han tog bant innan. Nej. Han heter också Anton! Nej! Heter du Anton? Ja. Åh, det är Axbom också. Fan, nej, det här är jättesjukt. Det här är så jävla sjukt. Ja, vi måste bara lera, men vi ska räcka en video. Så. Den heter Anton, han går samma skola som Anton. Ja. Och han går på Växjö. Va? Vet du vem Ja. Det är min kusin. Va? Alltså, va? Ja. Det här är ju min kompis halvsyra. Ja, ah, det är mycket alltså, what the fuck? Nej, vad sjukt. Nej, det här är riggat. Det här är riggat. Det här är fan riggat. No way att det här är så här. So why go jul? Kolla, i chatten. Jag menar hur jag med Sampe och Kvarkasen jag till och med lite vidare. Idag kör vi Road to Global och vi kör med Lunkan som vi inte snackar med. Men sen kör vi med Axbom, Ludse och Vesslan. Hallå där. Ludse. Hallå. 3-2-1, nu kör vi beep, beep. Här. Beep, beep. Det kan bli, kan bli Global. Det kan bli Global. En short. Död korta. Motherfucker, 16. Aj. Jag kommer absolut. Men oh, fan, vad äckligt. Ni får absolut inte glömma att lämna en tumme upp på den här videon. Och glöm inte att prenumerera på kanalen om du redan gör det. Så blir det en legge. Och en legge är en legend. Jag måste bara förklara det för alla. Det är en legend. Kör bäck, kör bäck. Jag ska ta över mitten. Jag tror inte att vi kommer hålla mitten. Så de håller inte. Kör short. Ja. Tyst, tyst. Spela bara tyst. Han får göm dig. Ja, men. Han hinner inte. Knivan, gå för kniven. Han hinner inte detta. Gå för kniven. Gå för kniven. Knivan. Ja! yes. Och jag har 7 lax också. Fan, nice. Det blir AWP. Jag har bara sett, jag har mössa på mig. Nu har jag en annan. Den här är min mormor stickat. Så det är fett nice. Så big shout out till dig, mormor. Den är fett nice, liksom. Det är inte nice. Vi glödde en kill och MP. Det var inte skit. De får så då. Bra som här. Nice. Oj, oj! Bra! Nice, och sista. Båda var slå. Hör sig! Sista kommer förmodligen B-ups. Vänta, vem sa Pierre? Det står väl ett speciellt namn där? Ja, det står Vesslan, va? Rätt säkert det står God Jul. Men det står ju God Jul, och jag har ju God Jul i mitt namn. Så att... God Juls, AVP. Sampe, hashtag God Jul. Ja, och jag har God Jul i mitt namn. Nej, du är då ett litet O. Ja, verkligen. Åh, nej, du försöker skämma oss, alltså. Och ett litet U. Åh, nej, vilken avatör vi hittar spela med. Ja, alltså. Och just det, Anton har fan D-ranket. Fan, ja! Host Sampes fel! Va? Oh, Victors fel är det väl ändå? Nej, Prime. Det var ju han random snubben. Mm. Ja, där kommer oj, du att ta mig mitt alltså. Är du uppe i middag va? Oh, wow! Fuck, Ludde ligger för mig. Fucking kul jag bara ses. Kolla statsen. Men Ludde, du har bara fått ekofrags. Tyst med dig. Du står och väntar tills vi dör. Ja. Och sen går du ut och dödar smulorna alltså. När alla 1-2-p drömmer du med dig. Det är som att döda flugor på marken. Men då har du fortfarande med AVP, då dör du med ändå. Blå, du kan ju droppa. Det är så jävla grymt. Kan du droppa? Bro. Alltså, han ber om dropp och du bara nej, jag är så jävla bra, jag är så jävla bra. Ludde, vem är han? Nej, jag ska bara, Ludde du bäst. Jag smokar oss hjärtat, jag smokar det. Nej, han har ett HP CT. Åh, varför står alltid Ludde här? Kolla. Bra samtal. Ludde, han hade ett HP. Ludde får en till, enkel för alla, kommer bakifrån. Bro, enkel! Fick han. Nej, det där var en svår falla, alltså fick han inte. CT, alltså, han tog bam. Kul. Hålla, alltså jag är så jävla bra på att säga. Ge inte Ludde, ge inte Ludde. Bra! Du säljer mig? Vad säljer du? Jag pippar allihopa. Vadå pippar allihopa? Du säljer mig? På eBay? Vänta, vänta. Varför hoppar Vessa en djungel och du pikar djungel också? Och skit i CT och döda mig. Ja, för det är min fråga. Ja, nej, ska vi kicka den där Ludde alltså? Han tar våra frallor. Jag carryar det. Jävla Ludde alltså. Jag blev fan trött bara. Han tar våra kill. Hallå, de tar timeout när han har tagit ban. Vad är logiken? Oskön, nej det var säkert Lunkan.
Det var jag. Tack, Lunkan. Han sa att han tog jag. Ditt döva fan! Ja, ja, det var tack, jag, Lunkan. Han bara, tack, Lunkan. Tack, Lunkan. Det var jag, Lunkan. Tack, Ante. Jag älskar dig. Ja, en kar, kar. Men jag var bästan. Jag kan vara uppe på huset. Är du död? Ja, nu, får, nu får jag MP, nu kommer jag MP. Men så var nu gud. Men vad gör du så? Hej, MVP igen! Yes! Vad sa du för MVP? Jag fick det 4 frags! Snacka skit, han fick... Du dödar din teammate, du får MVP! Nej, nu jävlar alltså. Nej, nu. Jag vill inte att du skulle få den här killen. Du är så jävla äcklig så. Det var värt det, det var 100% värt. Du fan är supreme. Det är så man gör, jag får top frag. Ja, fan vad äcklig. Jag gick minus en kill, men då var det fan mig värt alltså. Hallå, hallå, försvinn ur smoken! Ja, men hur? Hör sig. Jag fick en jävla. Fan! Alltså, vänta, vi kommer ju 16-1 då. Nej, då surrender. Nej. Anton. Hej då! Jag fick en boys, det är lugnt. Jag fick en. Från att dö den här biten. Då är jag, så. Det här kan vara det sjukaste gamet jag spelat i hela mitt liv. Coolt helt på. De här är ju fan silvett, alltså. Ja. Det är Ludvig kan dö dem. Jag skojar! Jag hörde det. Alla hatar blodet. Världens trollröst hade jag. Men vad fan står han där? Han kommer till på när blodet döda. Jag såg det. Ta maggen, ta maggen. Zompe! Mitt mål är att komma före Ludde, då är jag nöjd alltså. Mitt mål är att få dropp den här rundan. Kan vi inte bara kicka Ludde och bara, så står det i scoreboard att vi kom före. Tog Anton, tog du mitt AK? Nej, jag köpte en egen. Nej, du tog visst den! Nej! Det jävla fitta! Jag är MG. Gjort jag icke! Nej, jag kommer inte... Nej, jag är inte... Nej, vad gör jag? Nej, stopp, Fästland! Men hade jag haft AK för början hade jag fått fan. Nej! Det är 96 på han! Jalla, jag är fan... 3 pengar från Ludda alltså. Var det bombis? Peak om det här. Där, han hade ju 6 HP, kom igen. Han knyckte. Du har honom. Nej! Nej! Kök kniv, det är värt. Han hjälp han då, Samuel. Han spisar oss A-side. Han behöver sluta gå fan! Ta på bomben! Här är sandwich. Under! Zappe! Knip. Yes! Hej, Samuel ligger över mig, fan! Yes! Oh my god, vad risken! Hur dog han inte? Hur dog han inte? Då kickar jag honom! Nej! Då kommer så runda. Fan, jag kommer två rätt på engelska. Nej, jag måste komma samman. Nej, jag måste komma samman, jag måste vända. Yes! Du är glömbar! Nej! Glömbar! Anton! Vad fan är det för jävla gud så? Anton, han gjorde fan det! En MG-er fucking carry global till global. Ja, exakt. Jag ser du, Anton. Jag carryar dig. Ja, men folk, det var allt för den här videon. Hoppas du tyckte det var roligt. Jag tyckte det var avskull att spela in. Det var avskull att spela. Så hoppas ni tyckte det var lika roligt att kolla på. Glöm inte att prenumerera på kanalen om ni är nya. Glöm inte att lämna en like på den här videon om ni diggade videon. Och ni kan gärna kommentera någonting. Typ någon bana jag ska spela på nästa gång. Eller vad som helst bara. Glöm inte att följa med på Instagram och Twitter. Sampet var där. Och jag lägger gärna till mig på Snapchat. Det heter Samuel STRO. Allt finns i beskrivningen. Ja, annars får man fortsätta idag och kolla sist för nästa video. Peace out.